Väldigt ofta behöver vi antingen ta bort celler eller lägga till. Och det här kan vi göra på olika sätt. Om vi behöver ha en rad eller kolumn till, så väljer vi kolumnnamnet så att vi ser att hela kolumnen är vald. Högerklickar och väljer infoga. Och på samma sätt för att ta bort markerar vi rad eller kolumn och väljer ta bort. Vi kan välja en cell eller flera och välja infoga. Och här får vi välja om vi ska flytta celler åt höger, neråt hela raden eller hela kolumnen. Då vi tar bort celler så markerar vi en eller flera och på samma sätt tar bort, flytta celler åt vänster eller uppåt eller tar bort hela raden eller hela kolumnen. Eller att vi endast raderar innehållet och lämnar cellerna kvar. Vi kan också dölja en kolumn. Och det gör vi genom att högerklicka och välja dölj. Och vi ser att det finns en dold kolumn då det är ett mörkare streck. Vi tar fram kolumnen genom att markera kolumnerna på bägge sidor om den dolda och välja ta fram efter en högerklickning.